Anubis. Fuck. Come on, bruv. Let's go. Okay. Okay. Han har ju vunnit.
Vem har vunnit? Greg. Greg har vunnit nu, boss. Kör mot en på Geoguessr som har ett, rankar 1500. What? Han är proffs. Eller han har 1500 rankpoäng. Han är typ rankad typ 20 eller någonting. Han är ju vunnit. Gå proffs nu. Fan, möter man han? Varför är han i mitt game för? Frelus. Fri förlust. I have no fucking clue, mate. Fan, så trash. Bränner han av dig? Du bränt. Bränna av en banglarunda. Nice. Yikes. Fan, jag trodde du kunde ditt bangla. Och jag ruttade en jävla grusväg. Brända mandlar. Kunde han sitt bangla? Han kan sitt bangla. Jävlar, alla låst in samtidigt, alla kan. Fan, det är högerankat nu, plus. Rip poäng. Kyllinge. Locka in något. Lock
me off, knock me off in slide. Woodpanel 4. Nej, jag köpte dem precis framför snopbenet på mig. För fan, skulle precis trycka. Åh, oh, din jävla ditch. Fuck on dick, mate. Ja, den dicken. Jag vet. Gå bara. Och herregud så trash. Oh, fy fan så close. Oh my fuck. Vad gott det är när man blir placerad på en lång raksträcka. Nice. Mitt ute i ingenstans. Hur fan ska jag veta vad det är? Åh. RIP. De flesta tror nog att ett energibolag bara jobbar med, ja, men energi. Men på Vattenfall är vi med och utvecklar fossilfritt stål. Vi undersöker hur vi kan producera flygbränsle med låga utsläpp, tillverka plast av insamlad koldioxid och mycket mer. Besök det var det, fy fan. Och läs mer om vad vi gör idag för att du ska kunna Rotten Flesh. Venezuela, det är för Nick. Hallå, det är det jackpot. Vill du vara med på ett enkelt sätt? Då kanske Pixie något för dig. Färdiga spel, helt easy. Stryktipset, ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino för dig över 18 år. Stödlinjen.se. Jävla Dick. Ja. Om retardet. Trash. Why so trash, mate?
Slott Sven. What a noob. Please, Renex.
det är alltså. Fuck me. Just nu dubblar vi insättningen för alla nya spelare upp till hela 2000 kronor. Dessutom får du 200 prispins helt utan omsättningskrav. Det är så bra att jag upprepar. 200 prispins och bonus upp till 2000 kronor. Årets hetaste kasinobonus hittar du på comeon.com. 18 plus, regler och villkor gäller. Spela ansvarsfullt. Prova Listerine 21 Day Challenge. För varje dag du sköljer med Listerine Total Care har du ett steg mot en ren och fräsch mun. Dag 1, minska munbakterier. Dag 7, renare tänder. Dag 14, starkare tänder. Dag 21, mindre plack och friskare tandkött. Om du inte är nöjd efter 21 dagar får du pengarna tillbaka. Börja med Listerine redan idag. Från 18 år, köp en utvald Listerine-produkt mellan 1 februari och 13 juni på valfritt. Anspråk 21 dagar efter köpet och senast 28 juli. Ett anspråk per hushåll, max återbetalning 90 kronor. Se Listerine.se för allmänna villkor. Shorty, she ain't nothing like me. Yeah, I'm about to catch another fight. Yeah, I'm about to make him wanna bite. Yeah, I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you better let him go. You can have anybody, any money, mo. Cause when you a boss, you could do what you want. Yeah, cause girls is players too. Yeah, cause girls is players too. Oh my fuck. Holy fuck. Jag kunde ju vunnit för fan. Too fast, brother.